Helba, idag tänker jag imorgon så tänker jag göra en häng med mig till skolan och en morgonrutin så hänger jag på. Så jag tänker bara förvarna er lite grann så slipper ni vara oh my god. Jag ska vara. Men ja, så ni vet. Så ja, vi hörs imorgon. Hej då!